2317, matte 2b, matte 2b c, vux. matte 2a, 17 2, c, 23 och är 2c, 2317 är exakt samma. Eh, den här är, ja, oh, eh, utan miniräknare egentligen, eh, delen av uh, nationellt prov. Det är en klassisk fråga också. Funktionen y, de ger eh, en funktion och det skulle svara på a till e egentligen, f kontrollerar bara men A till E. Har kurvan en maximi eller minimi punkt? vad ska man tänka då om det är minimi eller maximi? Och då tänker man hela tiden om x upphöjt till två. Om konstant koefficient på den är, är, är positiv, då har man minimi negativ så är man maximi. Just när vi har positiv så vi har vi minimi. Det var det. Och bli då, bestäm funktionens nollställe om de finns. Skulle vi bestämma det. Ska vi titta om vi kan hitta någon där. Eh, så. Och då måste vi, nollställen är hela tiden eh, det är samma som eh, lösningar när vi har en ekvation är lika med noll. Så alltså i, I här är lika med noll. Så om vi sätter in y är lika med 0 där så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Där är lika med 0 där. Och då har vi p som vi har svarat för när äh, vi har äh, räknat förut. p är lika med negativ 6 och q är lika med 5. Så, så har vi x är lika med är negativ. Så, vi har p som är negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur eh, negativ 6 dividerat med 2 i kvadrat eh, minus 5 då. Så har vi x är lika med negativ negativ blir positivt så har vi 3 plus minus roten ur har vi 3 upphöjt till 2 är 9, alltså negativt gånger negativt är också positivt så vi har minus 5 där. Jag tror jag måste göra så. Minus 5. <laughs> ja, jag ska göra om. Det. det är inte så fin. så det blir finare. Så, minus 5. Och då har jag x är lika med 3 plus, minus. Det här är fyra roten ur av den är två. Då har vi det första, x sub 1 är lika med fem. x 2 är lika med ett. Alltså 3 minus 2 är 1. 5 plus 2 är 5. Då har vi bestämt nollställena redan. Kanske symmetrilinjen, Grafen symmetrilinjen det är den som är första. Så här tar vi C. Det här är B. Oj. Och vi tar C. C här kanske. Symmetrilinjen har något att göra med x eller tiden. X är lika med 3. Och då tar vi en annan penna där. D. Ska vi titta på D. Eh, vilka koordinater har punkten? När man vet äh, äh, symmetrilinjen så vet man att den går igenom vändpunkten eller den största eller minsta värdet. Eller uh, värdet då. Så om vi kan sätta in den här värdet i funktionen så har vi y är lika med 3 upphöjt till 2 minus 6 multiplicerat med 3 plus 5. Prioriteringsregeln säger så här, det här är 9, det här är 18 så 9 minus 18 är negativt 9 plus 5. Då har vi i är lika med negativ 4. Så. Eh, och Det är samma sak där. Då, har, då svarar vi att koordinaten måste vara 3 och 4. När vi är klara med den så har vi i. Det är grön. I är eh, vilket är funktionens största res respektive minsta värde. Största värde. Det här är, den här är det minsta värde ju Egentligen. Alltså om jag skriver minsta värde är Lika med, lika med negativ 4. Det betyder att den ser ut så här. Den ser ut så. så här är nonsens här. Så om, om vi fortsätter så, fortsätter så. Det blir större större större. Det, det kan man inte säga därför den, den största som ni vet, det finns plus ett till. Så det kan vi inte säga. Det boken kallar det saknas största värde. Då. Men minsta värde är lika med fyra. Ska vi titta då? Ska vi kontrollera om vi har gjort rätt då? Genom att använda... Eh, jag har här redan x minus 6x5. Om vi tittar på grafen på den. Här är den. Eh, F5, vi ska vi titta. Trycker vi F5 så kan, kan vi ta roten F1. Så ser vi att vi har 1 där och vi har... Eh, vi tar nästa. X också f 5. Så ser ni att det är rut, eller nollställe. Eh, vändpunkten, vi ska vi titta. Så man, om man tittar på F5 igen och sen minimum den här gången. Så ser ni att vi har 3 och negativ 4. Och jag har svarat fel där. Negativ 4 ska det vara så. Det har jag i svaret också negativ 4 men skrev fel. Negativ 4. Så negativ 4 är den minsta punkten. Och det betyder att det minsta värdet är negativ 4. Okej, okay, Jag säger en gång till. 3 och negativ 4 är det minsta punkten. Det heter också vändpunkten. Och negativ 4 är det minsta värde. Största värde, det vet vi inte. Det saknas största värde för i